skit i egen jävla ord. Men det står med här igen. Här är det ditt. Ja. Här är det ditt. Vad är det som säger samma andra tid? Ska jag stå så här då eller? Jag har gjort det med alla andra mannen. Ta en utan bärs, det ser vi. Nej. Sätt den inte in på bärs. Sen när vi gör. Kan du säga till någon när man ska få ut sånt? Åh, ja. Jag menar det, hon heter Eriksson som... Så vad är vad säger du att du längtar sen? Det är en sån hockey-style. Han tar hockey, han gör det här. Det här är klassiker! Det var ju fan bra! Jag tror inte det här. Visst, fan vad först. Vi får bra. Ja, kanske. Ja, det blir inte bra kort, men det ser bra ut när jag tar kort. Ja. Men Thomas, tog du något kort?